gått till utställningen. Östgötens Davidskamp mot Goliatkåren vore ju också värd en egen bok eller film. En nutida jämförelse med Denoxpressen eller Svenskan och Aftonbladet kan göras. Tänkandet i Östgöten var tabloidiskt i den vackra, åtkantiga byggnaden i hörnet av Sankt Lars och Kungsgatorna. Rygg mot rygg med den snobbiga giganten på Badhusgatan. Så var man tvungen att bli lite folkligt högljuddare på löp och i rubriker. Naken dansös attackerad på Stadsteatern. Åskådare stal sjunde slöjan, stod det i krigsrubriker. Och i den historien så var faktiskt min pappa involverad. Han brukade spela på teatern i olika sammanhang. Bland annat gick han självmord på klaviaturen bakom kulisserna i Ibsens pjäs Hedda Gabler. Det får jag förklara någon annan gång. Nu har han engagerats av trollkarlen och hypnotisören Tonelli för att kompa sjungande amatörer, nakendansöser, så kallade dans, och i övrigt dramatisera Tonellis andlösa seanser med bakgrundsmusik. Och det var mycket populärt att se sin granne sälja inbillade fiskar ur en papperskorg uppe på första raden, eller se gänget som hamnade i en myrstack och började strippa. Tonelli fick jaga dem runt scenen med knäppande fingrar. Det var då också så att journalisten Grönvall på Östgöten brukade rumstera om på Stora med Tonelli och följsamt i sensationsreportage följa det som hände på teatern. I utbyte annonserade Tonelli med stora och mytomaniska, definitivt, annonser i tidningen. Naturligtvis var herren som slet sjundeslöjan av Nögendens Reinen Engels och Gunn inhyrd och försvann sen in i teaterns fikarum. Eller som Grönvall fick till det, uppe mot Vasavägen var det vid statyn Mannen och hans genus slöjan återfanns. Jag kan tänka mig att liknande storiesar poppar upp i en publik som ser dessa utställningar, bildspel eller filmer. Och missar man öppettiderna finns ju alltid boken att tillgå. Då staden fyllde 700 år besökte det nya kungaparet staden. Jag gjorde ett kort reportage om besöket som bland annat inkluderade ett besök i Cloettas gamla chokladbord. Filmen kom att visas vid en utställning om länet i Kungsträdgården. Visningen vid våra videovagnar sponsrades av Cloetta. Frikostigt. Kungen fascinerades av det fabriksrum där det tillverkades marsipanska mästerverk av glada sockerbagare. Och drottningen tjusades av den lilla godisbutiken med de blå, vitrutigt stärkta biträderna bakom diskens läckerheter. Eller om det nu var tvärtom. Nåja, en trappa upp fanns den poetiskt-pedagogiska museidelen med tittäggen och chokladskulpturerna i sina galanta glas. Montrar och med ett rikt bildmaterial runt väggarna. Jag gick in i det nya magasinet för att köpa ett marsipanbröd och en kartong andra sorterat mumsmums, men fick känna mig blåst både på konfekten och affekten. Ni ser ju bilderna. Nu får baroniet i Ljungsbro skärpa sig och återgå till ritbordet. En tröst är att repliken av huset vid Lennmans hörnet Storgatan, Repslagargatan, mina gamla lekkvarter, återuppstod. Fler repliker har jag alltid önskat. Man hade önskat att, till exempel att det gamla Weiderska jugendpalatset återkommit istället för mastodontbygget Vingårds Vanity vid torget som nu döpts om till Fabromelins andtäppa.
På annat håll i stan har man kunnat kombinera gammalt och nytt på ett lyckat sätt. Någonstans på 90-talet uppmärksammade jag Tandsjösgatan, snart omdöpt till Torggatan som jag föreslog i förra programmet, i samband med Cityföreningens bildande. Denna basargatan blir bara bättre och bättre och mer vinterljusig med åren. Här har modern 2000-talig glasarkitektur fått spegla de gamla 1800-talsbyggena. Så överhuvudtaget har citykärnan levt upp föredömligt. Jag får ta en ny runda när man kan plåta utan vantar.